Hej YouTube! Välkommen tillbaka till en Twitch highlight-video. Det här är den sista för season 9 då season 10 precis har börjat. Det är mina bästa roligaste klipp från senaste veckorna på streamen och jag hoppas ni kommer tycka om videon. Innan vi drar igång vill jag att ni tummar upp videon och skriver en kommentar om vad ni tyckte om den här klipp. Klicka på prenumerera och klicka på ringklockan så ni alltid får notiser. Och glöm inte att stötta en broder, använd Kevs till item shop så blir jag skittacksam. Så rullar vi in videon nu. Vänta, vad snygg edit. Jag är så fucking grym. Vad fint. Ja, det är med i folkhemskepset. Den var fet, kan hon klippa den? Han är nästan fick det. Men fan är som jag? Var? Där uppe, där. Ha det gett! Jag kör min hand. Kan du klippa den? Sepp, hur mår du min gode vän? Hej Justin igen. Ja. Nej! Fisk! All right, jag är redo att spela. Jag fick innan. Han hoppade och stängde ta en lag håll på honom. Vad är det för höga? Som jag, tredje game! Chatten! Okej, vi ska testa en sak, chatten. Nej, det går inte! Det går inte att spela något. Det finns inga roliga spel när man har spelat så mycket spel som jag har gjort. Det är helt sjukt! Snart är det fast season 10. Undrar om det kommer en ny karta alltså. Jag vet vad jag tror. Lyssna nu så ska jag kolla det. Den stora roboten kommer bli färdigbyggd till season 10. Och då kommer roboten och den stora draken eller stora monstret. De kommer slåss så hela ön går sönder. Och så kommer det bli en ny ö, en ny värld, ett nytt allt. Så tror jag. Hoppas. Så jag kollar det. Är de då? Nej! Oh! Oh my god! Ni fattar! Vänta! Okej! Vänta lite!
stopp och belägg. Okej och komma in i den. Men ni fattar inte hur nära jag slickade marken. Jag slickade. Alltså ni fattar inte. Alltså ni förstår inte att... King Pao. Köbrush. Nej, var det Lotto? Lotto är om jag skjuter han i tån, va? Jag skjuter han rakt i huvudet. Ja, jävla Lotto. Kan de klippa ut den? Var det Lotto? Det var flick. Alltså, jag är flickguden, alltså. Det är... Nu får du vara tysta. Snygg, man är. Fan, vad läst! Rutin! Läs som en bok! Valboken! Oho! Bom! Vad är ni? Titta. Jag tror är det. Oh, kan de klippa ut den? Oh, vad fet den var! Adrenalin och dog! Det är fyra stycken tydligen. Nej. Du missar mig nu. Nej, bort. Oh. Oh! Så jävla fet. Jag klipper. Det stod noll med, jag tänker att nu är det fan kört. Om du har bomber och grejer så kan du slänga det här. Jag dubbel sniper. Oh, vänta, en död! Såg du inte den, sa jag! Oh, vänta. Nej, han kör väl. Ha det gött. Kan du klippa den? Jag kommer. Jättemånga här och jag har ingenting. Fan vad jag är grym! Oj. 360. Kan nog glippa ut. Nej! Vad fan hände? Såg ni eller? Ja, det har jag.
Åh, kan de klippa den? Nej, då tar jag den. De är på där. Okej, ja då är jag. Han är så fucking duktig, det är helt sjukt. Klipp ut den där, den är så jävla snygg. Okej, kan någon klippa ut det där? What the fuck? Cracked. Alltså, kan någon klippa ut den också? Vad fan är det?